Kristoffer Olsson, andra halvlek mot Nordsjälland, tankar inför den matchen? Nej, vi vet ju, vi vet förutsättningarna och vet att vi måste vinna matchen och också göra mål, som sagt. Så vi går in med mycket energi och ja, vi ska såklart gå vidare. Vad tar ni med er från matchen nere i Danmark? Vi tar med att vi känner att vi är ett minst lika bra lag som dem och känner att vi skapar ganska mycket chanser, tillräckligt för att göra några mål. Plus att nu vet man hur de spelar lite och har en mer känsla så. Så det är nog nyttigt för oss också. Matchen spelas på Tele2 Arena. Är det någon skillnad för er? Det är klart att man helst av allt hade velat spela på Friends såklart, men vi har goda minnen från Tele2 också och har gjort starka resultat där såklart. Så det är som det är, så det är bara att gasa på. Hur ställer man om mellan seriespel i Allsvenskan och utslagsmatcher i Europa? Nej, men det gäller att man tar en match i taget. Nu senast så var det Kalmar och fokus på den, och nu är det full fokus på matchen imorgon. Så det är många spelare som är vana med det här och så här, så det är ganska enkelt när det är så pass viktiga matcher också.